igång igen. Den här stivelsegelén, den har jag lagt bara när jag brukar stivelse och vann. Den har stått ganska länge i kylskåp. Och nu är den ganska stiv. Det är en del klumpar och sånt uppe i den. Jag hoppas det inte har någon inriktning på försöket. Jag ser att det är en sån liten svart grej där uppe. Men jag har inte lust att pirka i stivelsen. Så. Ska ta två bomullspinnar. Den ena ska vi dyppa i vann. Så ska vi laga ett kryss här. Med. För att inte komma ner i stivelsen. Så. Och den andra ska vi ta spött från munnen med. Och det är det jag sitter och gör här vid sidan. Resultatet är helt klart nu. Du ser att med i petriskålen här så är det blått överallt där stivelsen ligger. Så har du ett genomsiktigt lag där jag lagde ringen med spött. Så när spött reagerar med stivelse så blir stivelsen omdannad. Och du får inte längre blå farge. Och det må betyda att amylosen i stivelsen är brutt ned till något annat.